tänkte fråga dig vad du tycker integritet på nätet är för något. För mina elever tänker du då, eller? Ja, det handlar väl om att man måste tänka sig för vad man lägger ut för någonting. Man måste fundera på hur privat man kan vara egentligen. Jag tycker det handlar mycket om att man måste våga publicera på nätet. Och jag tycker ett uppdrag som jag har i skolan är att alla elever måste kunna känna att de kan vara med och publicera på nätet. Och då gäller det att ha en bra integritet och kanske ha tänkt igenom vad man har gjort tidigare. Att man tänker för i alla lägen att det man lägger ut på nätet på något sätt kan komma tillbaka till dig. Tycker du att det är skolans ansvar att värna om elevers integritet på nätet? Absolut. Vem ska annars göra det? Det står väl till mig i läroplanen att vi ska jobba med det. Så att, absolut. Hur jobbar ni med det i dina klasser? Jag tycker när man har en blogg som vi har i alla klasser så blir det väldigt naturligt att man måste liksom diskutera vad man gör. Och vi har gemensamma konton på YouTube, vi har det på Flickr. Där måste man ju tillsammans i klassen bestämma sig för vad som är okej, hur man lägger licenser på saker och hur man skapar sig ett bra varumärke på nätet helt enkelt. Tycker ni att ni har lyckats med det i era klasser nu? I klasserna har vi lyckats. Sen händer det väl att eleverna fortfarande gör saker på sin fritid som inte är helt okej alltid, men det får jag nog leva med ett tag till. Vad är bemötandet från eleverna då, kring just de här typen av frågor? Ja, de tycker ju att det är lite jobbigt också. Att de måste tänka på saker, att man får inte skälla musik och man får inte lägga ut bilder på vad som helst. Så att det är klart att det är ju ett moment som de gärna ska hoppa över ibland. Men de blir ganska medvetna om det ganska snabbt. Speciellt om man har en blogg tillsammans så tycker jag att de förstår att det är något gemensamt man driver och man måste ta hänsyn till varandra där också. Hur menar du då? Ja, att om man gör någonting på en blogg så får ju hela klassen på något sätt stå till svars för det.